Hej! Jag vill be om ursäkt. Eller, jag vet inte om jag vill det. Men jag vill informera att jag brukar ju lägga upp en Sims-video varje fredag. Och det här är ingenting jag har sagt att jag kommer göra eller någonting. Men jag har liksom haft det som en inofficiell regel på sistone. Och det har gått väldigt trögt för mig att redigera på sista tiden. Jag har saknat inspiration och då vet jag att det är bra att inte pressa sig till att göra någonting man inte vill. För då kan det ta längre tid innan man vill göra det igen. Så ja, det kan hända att det inte kommer ut någon video imorgon helt enkelt. Det jag håller på med är mina första intryck av Sims vampyrer. Så att det kommer att komma, men vi får se när helt enkelt. Många av gångerna jag skulle ha redigerat så har jag istället sen spelat vidare. Så, ups. Så går det när man, jag vet inte om man har dålig självdisciplin eller, alltså egentligen så gör jag ju det här. Var är mina vantar? Där. Egentligen så gör jag ju det hela. Jag kan inte sätta på mig vantar medan jag håller så här. Det går inte. Egentligen så gör jag hela Sims-grejen för att jag tycker att det är kul. Så när jag inte tycker att det är kul så händer det inte så mycket. Det vore skillnad om det var mitt jobb. Då skulle jag liksom göra saker fast jag inte tyckte att det var roligt. Men jag fungerar så här att jag tycker ibland att saker är typ asroligt. Och så då gör jag det typ jättemycket. Och sen så går liksom intresset ner så här ett tag. Och då vill jag inte hålla på med det så mycket. Men det som är positivt är att jag vet att det kommer tillbaka sen. Så att alltså, det knäppa är ju liksom att det här ointresse, eller alltså det är egentligen bara att jag inte orkar redigera. För spela orkar jag. Det är jättekul. Men jag orkar inte redigera just nu. Av någon anledning. En anledning är att jag spelade in lite för mycket i taget. Så att det blev väldigt mycket så här redigera utan att få spela vidare på historien. Och då ledsnade jag lite grann. Anledningen till att jag gjorde det är väldigt enkel. Jag hade så himla roligt. Så jag tappade bort tiden när jag spelade in. Men jag kommer att komma igenom det jag har spelat in i förväg. Och jag har en massa idéer om hur vi kan integrera de här vampyrerna i vår lilla storyline för Annika och Liland och de andra. Så vi får se vad som händer, för att jag vill inte bestämma helt för fast, utan jag är lite mer så här, när jag skriver historier som jag har gjort, alltså jag har varit med i så här NaNoWriMo som är Novel Writing Month. Ja, något sånt där. National Novel Writing Month. Man ska skriva 50 000 ord på en månad. Det är väldigt många ord att skriva på en månad. Men det går att göra det om man pressar sig. Vilket jag gjorde en gång. Om man umgås med massa med författare, aspirerande, underbara människor, så får man lära sig en hel del om det. Och så har jag lyssnat massor med på en podcast som heter Writing Excuses. Och de lyssnar jag fortfarande på för att jag tycker det är så himla, alltså jag försöker inte bli författare, men det är en hobby som jag har hållit på med ibland. Så det är lite kul. Det jag skulle säga var att då har jag lärt mig att jag är en discovery writer. Det finns de som gör en outline och skriver så här, skriver ner till punkt och pricka allting som kommer hända. Och sen så roar de sig med att liksom brodera ut detaljerna runt det här och skriva fina, vad heter det, scener som åstadkommer. Och det, alltså egentligen, om man vill skriva en riktigt bra bok så tror jag att det är det bästa sättet. Men om man vill skriva en bok och ha roligt under tiden så
fungerar i alla fall discovery writing bäst för mig. Och det är bara att man sätter sig in i situationen och sätter sig in i folks huvuden. Och sen så bara låter man sina karaktärer göra grejer och se vad som händer. Och alltså, ja. Det är ungefär som att spela Sims. Faktiskt. Förutom att i Sims så kan det hända grejer utan att man faktiskt har satt sig in i folks huvud. Så det är bra. Egentligen, alltså jag tänkte att den här videon skulle bli jättekort. Men det blev den inte. Jag skulle bara säga att det kommer nog inte ut en video imorgon. Och jag vet inte om jag hinner få ut den under helgen heller. Men jag vill gärna bli klar med den jag håller på med. För nu har det blivit så här, jag har satt mig typ så här en kvart varje kväll och redigerat. Och då tar det jättelång tid innan det blir klart, såklart. Det är inget konstigt. Men det är ungefär så länge jag har orkat hålla koncentrationen uppe och sen eller att jag blir avbruten. Och jag menar, förra helgen då hade jag kunnat redigera den där under den tiden som jag istället streamade. Men det gjorde jag inte. Oops. Så jag säger bara, det kommer. Jag vet bara inte när. Så ja. Shit vad jag blev trött idag. Jag har haft världens träningsverk. Alltså nu blev jag så här. Jag måste prata om det. För att alltså förra veckan så var jag på gymmet 2 gånger. Och gick hem från jobbet. Eller gick till jobbet. Så att det blev alltså 3 dagarna gjorde jag det. Och sen så var jag helt slut när helgen kom. Och sen gjorde jag ingenting på helgen. Men det var ändå så här. Förut så var ju det bästa jag hade gjort 4 dagar av 7. Men nu gjorde jag 5 dagar. Så även om man skulle kunna se det så här som att jag inte klarade av att göra det på helgen. Men man kan också se det som att jag klarade av att göra det mer förra gången. Så jag väljer att se det på det viset. Den här veckan har jag varit på gymmet 1 gång. Och gått hem från jobbet de andra dagarna. Så att jag är väldigt duktig. Och i måndag så var det så här. Jag fick ju magknip. Mitt i. När jag höll på att gå hem. Jag tror jag hade druckit lite för mycket av den här Joylent. Så att. Passa mig lite för det. Alltså jag bara svepte i mig för att jag skulle snart gå hem. Så. Nu kommer det inga bilar mer. Yay! Så att nu passar jag mig för att göra det. Alltså bara svepa i mig. För det ska jag inte göra. Men. Det var jätteduktigt av mig att ändå gå hem. Inte för att jag hade så mycket val. För att den vägen jag går hem är inte den vägen bussen tar. Så man kan liksom inte avbryta mitt i och säga jag tar bussen istället. För att. Då måste man gå typ. Ja, men ganska långt i alla fall. För att komma till det stället där bussarna går. Och då kan man lika gärna bara gå hem. Ju. Så. Så att jag kan säga att det går ganska bra. För mig. Med mitt nyårs/julaftonslöfte. Jag gör det jag ska. Men den här veckan. Alltså jag vet inte vad som hände i mitt huvud på gymmet. Alltså jag är så här. Jag är ganska tävlingsinriktad. Så när jag var på gymmet så, eller ja, det här händer nästan varje gång jag är på gymmet själv. Så tänker jag så här är vikten jag brukar ta. Ska vi öka kanske? Det ökar lite. Så här, och så försöker jag klara lite mer. Och nu sist när jag var på gymmet så gjorde jag det som är det vanligaste sättet att få grym träningsverk. Jag gjorde nya grejer. Det ska man inte göra om man inte vill ha träningsverk, men samtidigt, alltså, man vill ju träna så många muskelgrupper som möjligt.
tror jag. En del kör ju så här, bara en, alltså bara, idag kör vi ben, idag kör vi rygg, idag kör vi armar och sådär. Men alltså jag vet att om jag har träningsvärk i benen till exempel, så kommer jag vara så här, nej, jag vill inte gå till gymmet för jag har träningsvärk i benen, så då kommer jag inte träna resten av kroppen. Vilket är ologiskt och dumt, men så här, ja, det är svårt för mig också att motivera mig till att lägga tid på att vara på gymmet. Så det är, som jag kanske har sagt någon gång förut, så är mitt mål med gymmet att gå dit minst en gång i veckan, helst två. Fantastiskt bra om det blir tre, men då är det liksom överkurs. Det kommer jag inte göra, jag tror jag. Inte en på tag i alla fall. Förra veckan var jag där två gånger, för att jag skulle ju träna med min kompis Per. Han var inte där för att hans dotter hade gjort illa sig. Så jag gick och tränade med Per, fast utan Per. Men det gick bra, för att jag gick dit. Så det var ju bra. Nu tänker jag sluta. Och så får ni ha det så jättebra tills nästa gång. Ställ frågor där nere. Jag kommer ju inte ihåg dem. Så att om jag inte har svarat på någon fråga, ställ den igen så svarar jag, för då får jag en notis om det. Men jag brukar försöka skriva ett svar. Så. Här syns man ju. Hejdå!